Ja, det finns en viktig skillnad. Vi satsar på en helhetssyn. Jämställdhet mellan kvinnor och män. Fin omsorg om barnen tillsammans. Det betyder barndaghem, bättre bostadsmiljö och lekmiljö. Höjda barnbidrag, bostadstillägg. Och så det här nya förslaget. Nu har vi alltså 7 månaders ledigt för varje familj. Vi lägger på ytterligare 5 för varje barn. Den får familjen ta ut hur den vill. Som helledighet, som halvtid, som 6-timmarsdag. Och man får ta ut den ända tills barnet har gått 1 år i skolan. Det här tar med alla familjer. Också de hemarbetande, de deltidsarbetande, skiftjobbarna. Det ger valfrihet för familjerna. Och där skiljer det sig mot de andra. Den ideologiska skillnaden är väl det att Centerns vårdbidrag dels har väldigt orimliga tröskeleffekter. Att man inte talar om hur man ska betala det. Att det gynnar i praktiken höginkomsttagare men missgynnar ensamstående låginkomsttagare. Och överhuvudtaget tror jag inte är anpassat till hur den unga generationen som vill ha jämställdhet, som vill ha en fin omsorg om barnen, ser på det. Och därför har ju både arbetarna och tjänstemännens företrädare gått väldigt klart emot. Vi bygger på hur den unga generationen ser på jobbet och familjen och barnen.